Och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Idag är det vloggvecka dag 3, om jag minns rätt. Och vi är ju kvar på hotellet, som ni säkert förstår. Och vi ska gå och käka frukost. Don't take it personal, I ain't lying. I ain't hiding, I've been grinding, multiplying. I've been trying to get my weight up, staying prayed up. Meditating and taking time away. You always posting up pictures, trying to look like you winning. I'm writing rhymes in the kitchen, soaking in moments we live in, yeah. Frukosten var supergod. Vi gick bara tillbaka, läste bok i sängen ett tag, precis som vi gjorde igår, vilket är supermysigt. Och sen har jag bara plockat ihop lite nappar och nappflaska som ska kokas, lite kläder som vi ska ta hem och tvätta och sådär. För nu så ska vi, oj, gå till ett museum. Ett konstmuseum tror jag det är. Som heter... Ska du inte ha tofs idag? Nej! Okej. Nej, men vi ska till ett konstmuseum där de har lite utställning och det finns lite roliga grejer för barn att göra och sådär. Så jag tänkte att vi skulle gå dit nu till klockan 10. Och sen efter det så tar vi en lång promis hem till mina föräldrar. Så jag kan koka lite nappar. Jag har lite dåligt om tröjor till Alice. Jag tänkte att jag ska fylla på det och sen kanske det blir lagom att hon får sova sin stund för dagen där. Och så blir det säkert någon lekpark och jag hinner säkert jobba lite och ja, det blir en spontan dag. Men sådana dagar brukar vara väldigt sköna när man inte har för mycket måsten. Men jag tänker att vi startar dagen i alla fall med det här konstmuseet. Jag var där jättemycket när jag var yngre med så här skolan och så. Så jag tänker att det kan vara kul för Alice att se. Idag är vi likadana tröjor. Mm. Det har vi! Städerskan knackade på nyss så att jag tänker att det blir lagom för oss att gå på en gång. Oj! Kan mamma få sin klämma kanske? Alice har haft ut lite tepåsar och grejer här. Eftersom de ändå ska städa tänker jag att de kan göra det då också. Alltså Alice hår blir verkligen så här när hon har sovit. Även om man borstar och grejer. Baby, don't check for me. Taking time out to be and live my life off screen. Taking time out to be and live my life. Hey. Taking just don't be and live my life. Don't take it personal. Just building, it's my season, lay foundation, make a name for generations, please, and make a, then take a break or a little vacation and chasing blues away. Hey, hey. You always posting up pictures, trying to look like you winning. Det finns så mycket roligt för Alice att kika på. Det är en utställning ifrån medeltiden. Och det är så mycket roliga grejer för Alice att kika på. Och de har även gjort det väldigt, väldigt... Ja, titta! Ja. Jag själv tycker faktiskt att det är ganska intressant. Jag tycker att det är ganska kul med historia och så. Det var ju ett tag sedan man gick i skolan och läste om sånt här. Men det är ändå väldigt intressant, måste jag säga. Ska vi gå vidare och kika lite? Ja, det står någon där. Om ni bor i Västerås eller är i närheten så rekommenderar jag verkligen Karlsgatan 2. Det finns mycket som är kul både för barnen och för föräldern. Plus att det är fri entré. Nej. Är det lite läskigt? Det är lite konstiga ljud här och så. Ja, titta. Det är så mycket gamla saker. Nej. Thank you.
Klara på museet. Det var verkligen super super mysigt. Och det var även en kissutställning och Alice gick runt och dansade och tyckte att det var super super härligt. Så nu påbörjar vi vår långa promenad. Idag är det verkligen sommarvärme ute. Så vi går hem till mamma och pappa, kanske tar lite fika, Alice kanske vilar lite och ska även koka nappar och det där. Vi gick in och köpte en sån här och sen så fick Alice lite russin. Så nu så börjar våran promis. Det var faktiskt superkul. Vi gick ju in på Hemköp här och vi träffade även på Madde från mammagruppen som jobbar där. Mamma och pappa nu och det visade sig att mamma jobbade hemifrån idag så vi gick upp hit till vårat rum, eller ja, till gästrummet då. Så jag har hållit på och namnat massa grejer här nu, massa mössor och såna här typ tubhalsdukar och lite vantar och lite sånt. Jag har redan använt upp en hel sån här, jag tror att det är 100 stycken på en sån här. Så jag har alltså en sån här kvar och sen så tror jag faktiskt att jag kommer behöva beställa en till för jag har inte ens namnat skorna än. Så nu så ska jag namna massa strumpor. Och strumpor! Bland annat de här som jag köpte på Polen för några vloggar sedan. De här känns väldigt bra just för att det är sån här halkig grej. Ska du visa vad du har på dig? Du har såna här ballettskor från Tindre som du har fått ärva av henne. Visst är de fina? Sen har ju du fått på dig ett halsband också. Det är jättefint. Nej. Jo. Ursäkta att det låter lite i bakgrunden, men de håller på och soppar och grejer här. Men Alice och jag har båda vilat, eller hon sov och jag jobbade under tiden. Nu har vi kommit till sandlådan och ska sitta här en stund. Det är supervarmt och härligt i solen. Och vi får hålla oss lite så här ute nu eftersom mamma jobbar hemifrån och Alice vill ju bara vara med henne hela tiden liksom. Ja men det gör inget, vi kan tömma sanden och skorna sen. Har ni sett hur söt hon är med två tofsar? Ja, det är jättefin. Jag tog med mig en kall cola ut i solen och sen så tog jag med en klämmis till Alice. Så får vi väl sitta här och bara chilla ett tag, tänkte jag. Blir det bra? Nu är vi på väg tillbaka till hotellet. Klockan är typ runt 5 så jag tänker att vi ska gå till hotellet, packa upp lite av det som vi har tagit med oss hemifrån och sen så hänger vi väl där en stund innan det är dags att gå och köpa middag. Jag är lite sugen på typ någon så här wok eller någonting sånt. Vi får se vad det blir. Jag tänker att jag faktiskt också ska kolla i Foodora för att se vad det finns för någonting där. Det är ju lite skönt att faktiskt bara få hemkör till hotellet och då måste jag säga då är man verkligen lat i tanke på att hotellet ligger mitt i stan och man ska ändå få det liksom kört. Vi tog en liten sväng i några butiker och Alice fick unicorn badankor. De var ju fina. Ja, du som älskar att bada. Jag gick förbi några restauranger på vägen men jag kände inte riktigt att jag var sugen på någonting så jag får nog kolla på Foodora. Men jag tänkte att jag skulle svara på lite grejer och det är fördomar som ni har skrivit mig på Instagram som ni tror om mig. Det var väldigt många som skrev samma så därför tänker jag att jag tar 3 stycken annars kommer den här vloggen bli super super lång.
Och det första är, som många skriver, det är att jag känner att jag vill jobba med något annat än det här med sociala medier. Och där vill jag bara säga att nej, det vill jag inte. Jag älskar mitt jobb med sociala medier och det är det jag brinner för som allra mest. Däremot så har väl jag känt lite så här nu när jag drar det här lasset som ensamstående igen och har väldigt dyr hyra. Och där är Ankan! Kan du inte hämta fler? Mm. Så känner jag väl kanske lite att för inkomstens skull, för att jag ska få ganska hög inkomst, om man kan säga så, så hade det inte varit fel med ett extra jobb också. Men jag kämpar ju super super mycket med mina sociala medier och vill ju ha det som heltidsjobb. Sen får vi se om det blir något extra jobb också. Men jag står och väger lite däremellan om jag ska göra det eller inte. Wow! Oh, oh. Ja, det är så många ankor! Och sen den andra fördomen är att jag är väldigt pedantisk. Och det skulle jag vilja säga att jag är. Och den sista hörde jag också väldigt mycket ihop med. Där, vad många! Hur många ankor är det? Ankor. Ska vi räkna dem? Mm. En, två, kolla vart är ankan? Och den sista har väl mycket ihop med den förra och det är att många av er tror att jag är väldigt... Om ni skulle öppna mina skåp hemma så tror väldigt många av er att jag är ordningsam. Och det kan jag säga att det är jag. Och jag har liksom alltid ordning i skåpen. Jag slänger aldrig in kläder bara i liksom mina garderober. Eller i Alice garderob. Utan det är alltid ordning. Samma sak bland alla Alice grejer. Lakan, handdukar, badrumsskåp. Alltså allt i min lägenhet är i ordning. Så det måste jag ju faktiskt hålla med om. Att där har ni väldigt, väldigt rätt. Många skrev att jag har ett väldigt ordningsamt kylskåp också. Och det tror jag inte att jag har, skulle jag vilja säga. Jag kan inte ha grejer i mitt kylskåp som har gått ut för länge sedan. Samma sak i frysen. Så det är väl ändå inte. Jag tänker att vi tar en till när vi ändå sitter här och Alice är hyfsat nöjd. Och det var väldigt mycket om att jag är ekonomisk. Och jag skulle vilja säga att jag är ekonomisk. Jag tänker väldigt mycket innan jag köper saker. Jag köper bara det nödvändigaste. Jag är väldigt duktig på att spara. Men sen så också när man är ensamstående och har barn i den här åldern så är ju såklart att det blir mycket så här plus minus noll varje månad. Så det måste jag ju säga. Men jag är väldigt duktig på att inte handla onödiga saker. Jag tänker igenom mina större köp. Så ja, där skulle jag kort och gott säga att jag är ekonomisk. Ska vi gå och beställa lite mat? Ja. Ja, kan jag få en stor kram? Älskar dig. But that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. Jag beställde alltså hem lite pizza hit till hotellet. Alltså jag är så torr, jag vet inte om ni ser. Jag är jätteröd. Och satt i sängen, kollade YouTube och käkade pizza, vilket var så gott. Nu så tänkte jag bara göra min kvällsrutin. Alltså klockan är inte ens 7 än. Hörrni, aldrig somnar typ 20 i och jag bara kastade in mig pizzan för jag var så hungrig. Och nu tänkte jag sätta mig och jobba. Jag ska klicka iväg en beställning från Sara och så måste jag även kolla upp hur det går för lite andra paket som jag har på väg hem. Det är lite krångligt nu i med adressbyte, eller vad säger man, adressändring och massa sånt. Och jag är typ osäker på om alla företag har kopplat att jag har bytt adress, även om jag har skrivit det. Så det är lite sånt jag ska göra nu. Jag tänkte faktiskt lägga mig i sängen och bara så här ha en chill kväll helt enkelt. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Vi ses i nästa helt enkelt. Glöm inte att ni ska prenumerera på kanalen så ses vi nästa. Hejdå!